Så här såg det ut när Annika Östberg landade i Sverige i april förra året efter att ha spenderat nästan 28 år i amerikanskt fängelse. På tisdagen presenterades hon som en av sommarpraterna i Sveriges Radios P1. Ja, att det var en jättestor ära och jag undrade varför de skulle välja mig. Jag var ju ingen så där fin människa de brukar ha. Fast du har en väldigt intressant levnadshistoria som jag tror många vill veta mycket om. Tydligen, men jag har faktiskt inte förstått det ännu. Vad kommer du att prata om? Ja, jag kommer att prata som sagt om moment som ändrar livet, både små och liten, och vad de kan betyda i eftertanke och ja, vad betyder att vara svensk och hur man håller det levande i livet inom sig själv. Hur mycket kommer det handla om den tiden i fängelset i USA? En del kommer att vara, det måste ju vara med, för det som jag upplevt och gått igenom, det är ju den jag är idag. Att ha gått igenom det har ju gett mig den styrka som jag har idag, så att det måste ju vara med. Hur tufft var det? Det var tufft, det var lite jobbigt kan jag säga. Nu, vad har du gjort sedan du kom till Sverige? Ja, nu har jag ju flyttat till Basta, så jag har fått gå många skogspromenader och varit ute med hundar och träffat massa underbara folk som bor där. Och ja, de bara tänker på mig som Annika, så det är jättebekvämt där. Jättefina människor där. Hur mycket skönare är det att vara i Sverige? Om man kan säga så. Det är en fråga som skulle ta timtal att svara faktiskt. Det går inte. Det är hela livet. Det är allt som jag har levt för. Är du på något sätt nervös inför den här utmaningen som det ändå är? Mycket nervös. Det är klart. Vilka skulle du säga är de största punkterna i ditt liv? Ja, det är ju förstås att komma hem. Men det är också hur man hittar frihet inom inlåsning. Och att människor som man bedömer och ser på ett visst sätt kanske inte är så som man har tänkt. Du sa att du var överraskad över att du trodde inte du hade någon spännande historia. Varför trodde du det? Spännande och spännande, alltså sensational kanske. Men alltså, sommartalare var ju viktiga och hade ju givit någonting jättestort till samhället. Och, ja, det var som det är respektabelt, så det var ju inte jag, tänkte jag.